Hej och välkomna till avsnitt 20 av Minecraft Build Challenge. Jag från förra veckan så mötte jag Neo Nord i en ultimat video. Så, han gick men, på stryk. Han, gick han på stryk. Vann. Jaha. Ja, tyvärr. Nej. 16-14. Herregud vad pinsamt att du förlorade mot. Men Carl vet detaljerna så det är lugnt. Vad fan. Oj, vad fan. Vänta, alldeles. Glömde du bort vilken siffra det var? Nej. Oj, vänta, vinster. Jag vann ju inte, jag förlorade. Nej, så är det. Sådär. Sådär. Det där är statistik jag har på UFC 3 till Xbox. Mm-hmm. Så, men, ja. Om ni inte redan har märkt det så möter jag en tidigare utmanare. För det här är revanschavsnittet. Ni ska få möta honom igen och faktiskt vinna den här gången tänker jag göra. Det är Rocky Balboa moment. Ja, eller jag ska ta mig tillbaks. I men, must break you. Back så, in time. Du kan få välja kategorin nu då. Ja, men Fred, du skulle skaffa Rocky Balboa skin så du var så perfekt. Och om så, ni inte har märkt det så använder vi ett texture pack nu, eller i alla fall jag kan lägga till det i beskrivningen också ifall ni vill ha det. Så. Det är ganska snyggt. Xbox. Sådär. En magisk trädkamrat. Yes! En magisk! Du vad? Det är sån här bullshit-kategori. Öppen till våning då. Fred, du som trodde att kvaliteten hade höjts. Ja, jag trodde faktiskt det. Magisk trädkamrat. Så alltså, jag vet inte. Jag vill ha någon bra. Ta den här. Jag har en bugg upp i den. Vad är det här? Inte igen. Nej, men kort, ja. Vänta. Vi tar inte hoppa hela tiden. Vi tar den alltid. Ta någon annan. Ja, vi tar den här. Ja, han tog den här. Inget speciellt. Ja, inget speciellt. Ja, den var bra. Den gillar det är bra. Det är så här pure skill. Det är pure skill då liksom. Den var riktigt bra. Magisk trädkamrat. Utan någon bullshit. Det är bara magisk trädkamrat. Så det är en vanlig magisk trädkamrat. Ja, liksom alltså ni förstår ju vad jag menar då. Ställ dig på plottorna, ställ dig på... Jag har gjort det! Carl, tar du tid eller tar jag tid? Du tar tid. Okej. Okay. Whatever. Det här kommer bli lite svårt. Okej. Okay. Jag drar i spaken, Kronk, på... Vem? Alltså, se till du är redo bara. Jag ska gå in på timer.com. Ja, men då kan jag försöka ta tid då. Nej, det tar en halv sekund, nu är den framme. Okej. Ja. Du ser, drar i spaken, Kronk. 3, 2, 1, drar i spaken, Kronk. Så där. Felspak. Nej men ja. Vi måste göra en felspak snart alltså, som spränger upp allting. Ja. Magisk trädkamrat. Åh fan. Eller en magisk trädkamrat. En. Sant. Så man får inte bygga fler. Nej. Oj. Need to celebrate. Jag undrar vad Fredrik tänker göra för trädkamrat. Det är... Flingor. Det finns många alternativ. Vad ska jag? Det finns bara en sorts trädkamrat, så... Woodworms. Fredrik, du kan ju displaya ditt extremt coola skin också. Ja, jag har läderlappen. Ascoolt. Jag är gjord av läder. Jag är också stolt över mitt skin. Carl är handmannen. Det enda vi behöver modifiera är typ att ge Carl typ rosa hår eller något, så är det perfekt. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska bygga. Jag har en riktigt bra idé, men jag vet inte hur jag ska bygga. Ja, trädkamrat är en riktigt bra idé. Ja. Use your imagination. Nej, det finns ingen fantasi när det gäller trädkamrater, okej? Okay? Det här är seriös business. Trädkamrater liksom. Pure skill, no frill. It's the shit. Det krävs att man är far, eller? Ja. Man måste vara jäkligt far för att kunna bygga en trädkamrat. Nästan på... Frågan är inte vem som lyckas bygga den bästa trädkamraten, frågan är vem som lyckas bygga... En trädkamrat! Det är frågan. Oj. Mhm.
Jakob. Man måste ju ligga på sensei Jakob nivå för att klara det här. Åh alltså. Fan, alltså, vi är sensei. Ingen vet vad vi pratar om. Sensei är ultimate inside joke. Så. Ja, faktiskt, det finns inte en jävel som kan lyckas komma på det. Om man inte är ultimate stalker och typ gått i samma skola som oss. Ja. Knappt då. Nej, då måste man ha hängt med oss också för att kunna förstå det. Knappt det. Okay. Du måste andas med oss. Andas sensei. Men hur går det här? Det här går jättebra. Jag ser det. Det ser inte jag. Det känns okej. I have faith in you. Jag kommer på jättemycket så kritik jag kan ge er. Kan du? Som ni inte kan motarbeta. Jo. Det finns ingen chans att ni kan ha fixat de problemen som jag har. Jaha. Jakob, I have faith in thee. Vad är det? Said no call ever. Said no call ever. Yes. Men vad är det för röd sten? Är det typ ruby eller något sånt där? Vadå? Nej. Oh, nej, jag vill inte kolla, förlåt. Jag har nästan på att kolla. Är det såhär redstone kanske? Nej, det är en stor kub. Är det såhär, men är den, ser den ut som såhär iron och guldkuben? Exakt. Ja, men då är det redstone. Yes, I know. Fast. Det är ett redstone block. Konki. Va, kan man göra det? Ja, det är 1.5 som kommer sånt. Okej. Okay. De är på hela tiden och stängs aldrig av. Ah. De går att flytta med pistons. Mm. Och de ser coola ut också. Ja. De är fett episka. De är jättebra. Jakob, då kan man göra så här coola saker. Ja, det finns många fönster som har öppnats. Ja, ja. Bokstavligt talat. Vad är det? Kolla här, Jakob. Du kan till exempel. Oh. Oh my. Jag vet inte. Det funkade ju. Ja. Men kolla här, Jakob. Du ser här. Det tar ju tag för att öppna den här. Jag gillar ju att du har typ diskuterat redstone i bakgrunden. Ja, det är fina grejer. Vi måste visa det i videon sen. Det går 5 minuter. 5 minuter? Jag trodde jag tog dig, Carl! Ja, men jag är reserv i taget. Tror du inte att jag kan ta tid? Jag tror ingen av oss. Det har gått 5 minuter. Åh jävlar! Tack för att du sa det, Jakob. Oj. Inga problem. Carl går inte lite på, så han inte kom. Precis. Sen är vi precis. Mitt eget folk har svikit mig. Bumpa, du. På denna dagen ska ej. Vilken dag var det nu igen då? Det bara, jag kommer inte ihåg. Jag minns inte. Men det är bara så. Men något sånt. Ja, det måste ju ha varit viktigt. Ja. Det kan inte vara något som jag lovat att komma ihåg. Nej. Nu skriver någon till mig på Skype. Det är Robert. Han bara får vara på Minecraft. Det skulle tvivla på att det var Robban som så. Ja, Robert kommer ju såhär ultimat såhär. Brevbärare, han bara, det är någon som vill vara med i Build Challenge. Man bara, oh, jävlar, sa han det? Yes. Till och med Robert, han bara, det är jag. Sad face. Det var lite kul. Wow. Någon gång måste vi tvinga Robert att vara med i Build Challenge. Alltså. Mm. Någon gång. Det är såhär episode 50 special eller något. Jag kommer vara i det här bugg. Kolla! Den här buggen. Vad? Var har ni hittat bugg nu? Yes, be found. Typiska Robert, han bara, det är någon som var med i Build Challenge. Jag bara, är det du eller? Han bara, nej, det är en kille.
Och sen bara, eller tjej, den skrev till mig. Hon bara, den skrev. Hur skriver hon till Rappa? Vad heter det? Damp, skrev han så. Ja, just det. Robert är cool alltså. Ibland säger Robert lite random grejer som inte förstår. Jakob, kolla in det här bugget. De som ser på The Island och Dead Space vet vem det är, så kanske bäst att ni kollar in. Kollar in dem lite. Mm-hmm. Det är bara äkta av som är min fans. Exakt, old school shit. Jakob, what is this kind of sorcery? Det gifter ni på. Herregud, Carl, kan du ingenting om Redstone? Carl bara, ja. Hur mycket tid är det kvar nu då? Det är 2 minuter och... Bitch, please, det är 1 minut och 53 sekunder. Så äg, Carl. Det tar inte tid på riktigt. Ifrågasätter du? Ja. Flingmannen ifrågasätter alltid. Flingmannen är ett ganska coolt namn. Har du copyrightat det? Ja. Bäst. Yes. Jäkla Fredde ser så jävla lång som man kan se en över. Oh, that's what she said. Vadå, att hans trädkamrat är lång? Jag tror inte att någon tjej... Det är så här så lång att man kan se den över. Det var det du sa. Jag tror aldrig att någon har sagt det medan som syftar på Freddes trädkamrat. Jag tror inte det. Jakob. Det här är OP. Det här är OP. Ja. Gonna use your imagination. But you have no imagination. But true. True that. Thank you. Jakob, har du kollat in det här? Ja, jag har sett båda. Ska inte kolla in utmanarens direkt, speciellt nog jag ska göra det nu. In detail. Jag ska kolla honom bak. Hur mycket tid är det kvar? Det är... 0 sekunder kvar! Nu är det över! Okej! Okay. Det är allvarligt talat. Alarmet startade precis. Mm. Och då går vi till utmanaren som vi alltid gör. Här har vi hans chatkompis. Oj! Jag blev inte klar. Oj! Kolla skägget. Mm. Han har skägg. Jakob, han har skägg. Det är Gandalf. Han har till och med en kniv eller en trollstav eller en kniv. Alltså, jag skulle ha gjort en trollstav. Fast jag undrar bara, varför har en trädkamrat ett svärd? Borde inte en trädkamrat ha kuddar som armar? Han sa att han har en trollstav. Nej, han skyddar mig. Ja, men alltså en trädkamrat i den här syfte är för komfort, inte för... Alltså inte för att vara rasist, men this is nigga, de shankar. Ingen av er har kuddar som armar, vilket jag är lite besviken över. Varför skulle de ha kuddar som armar? Som kan krama en. Men det kan de ändå göra. Jag tycker det är mysigt att skrapa mig mot barken på ett träd. Ja, det är som ni säger, tecknat när björnar kliar sina ryggar mot träd eller kaktus eller whatever. Ja, så gör jag. Fredde, du är lite speciell, du gillar konstiga saker. Ja. Jakob, ser du samma mönster? Där trädet bor i Brandbergen. Jag har en kniv. Nej Carl. Don't you go there. Okej, men är det något speciellt du vill säga om din trädkamrat som vill döda en med sitt svärd? Mm. Boom. Nej, jag vinner. Okej, men du har i alla fall redstone ögon. Det är ganska coolt. Nu går vi till Freddes sida. Okej. Fredde, vad fan tänkte du när du gjorde den så stor? Den kommer ju fan krossa den. Tänk på pensionärerna med svag ben. Min trädkamrat är typ såhär, ett jättestort träd. Som ju större den är, ju snällare är den.
Så det var min... såhär machine gun som hände. Den är typ... läskig. Sen har han typ en sån här ubåtgrej här uppe. Ja, men, nej men det är typ som den här filmen med den här jättestora roboten. Vad heter det? Jag vet inte vad den heter. Men det är en jättestor robot i alla fall. Ja, järnjätten. Ja precis, det är som där fast med ja, träjätten. Ja, det är fan 90s kids vinner. Och det här är det grenar på huvudet. Det ska se ut som det. Som hår. Det är skåp. Du kunde ju ha varit lite mer kreativ och tagit lite andra block också. Nej, det, jag har löv, jag har glowstone. Och så jag, vem har en trädkompis eller trädkamrat gjord utav creepers? Ja, vem har, den är magisk Carl, den är magisk. Kan herregud Carl, har du ingen fantasi? Nej, fan. Nej men jag tycker att den är nästan perfekt. Förutom att man, kan man gå in i den? Nej, det kan man inte. Okay. Det, om man, det som hade gjort den perfekt var om man hade kunnat gå in i den. Och om den hade haft kuddar som armar. Då hade den varit perfekt. Så den får 7 av 10 trädkompisar. Okej. Trädkamrater. Nej men tack för att ni kollade. Glöm inte att rösta som vanligt. 1.fred eller 2.utmanare. Den här gången orkar inte jag skriva det. Ja. Sådär. Rösta på mig. Skriv typ så här. Det här är den bästa. Jag tvivlar på att det kommer vara den bästa. I couldn't. Oh. Så här skriver ni. Det här är jättebra. Va? Det där... That makes no sense. Det är inte ens ren matte. Då kommer er röst verkligen bli med. Nej, det kommer den inte. Det var en som skrev så här. En och en halv utmanare, en och en halv Fredde. Det går en inte. Halv utmanare. En halv utmanare och en halv Fredde. Ja. Nej, men tack för att ni kollade. Så ses vi nästa gång. Hej då. Ja.